Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo. Vi har gått in till lite mer, säga, mer friska tonerna. Som vädret utanför tillåter, så Blanc de Blanc är något fantastiskt. Det är en champagne som görs på endast Chardonnay till 100%. Vit av vit. Och det kommer från huset Runard, som också är, för att säga, ett väldigt klassiskt champagnehus som har varit med sedan Dackefejden. Ett vin i den, säga, som jag nämnde, friskare, härliga stilen. Passar bra nu när våren börjar stunda. Härlig, uttrycksfull citrustoner, mycket mineraler. Man liksom känner den här kalkrikheten från jordmånen i champagne. Man blir törstig bara att dofta på det. Det smakar. Precis som i förra champagnen, här än en gång. Man får extremt mycket smak. Hela gommen fylls med det här knastriga, kittlande, perfekta bubblorna. Gott som bara den. Men för att vara en just det här med, alltså, Chardonnay-druvans uttrycksfullhet är att den är så extremt precis, väldigt mineralisk, verkligen får upp liksom terroiren i champagne på bästa möjliga sätt. Jättegott vin. Vad skulle du säga det här då, som ett matvin eller mer som ett mingelvin? Jag tycker att det här är ett vin som är, för den har fortfarande en kropp som inte är, alltså, för att vara en Blanc de Blanc finns det ändå en ganska tydlig kropp i vinet, men som dock är balanserad. Det tycker jag gör att det är ett vin som är jättebra att börja med. Sen för gäster som kanske känner att men vi vill inte hålla på med massa andra vin, utan drick det här, kanske, vad vet jag, x antal rätter in i middagen, och sen så tar man ett glas rödvin lite senare. Jag tycker det här är ett vin som fortfarande har kroppen att balansera upp, kanske inte de kraftigaste rätterna med de fetaste såserna, men som jag sa lite med rosén där innan, att även här tycker jag att börja med liksom lite härliga, elegantare skaldjursrätter, alltså skaldjur generellt, ostron, havskräfter, hummer och så vidare, men inte med för feta tillbehör. Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo.